grundligt. Alltså. Liksom bara kostar du. Ja. Förresten, du vet när 50 mot 50 fanns sist. Ja. Ja, då körde Niklas hos mig. Och så vet du, så hade de byggt en Skype. De hade byggt en, det var en build battle mellan de som team och enemies. Och han bara kostade över på andra sidan så knockade han ner två stycken. Klingers? Ja, han kostade bara den så prickade han två stycken. Och downade dem. Ja, men Klingers fanns inte då? Nej, det förra. Jo, de fanns. Nej. Jo, nej. De fanns. Jo, alltså, för det var 50 mot 50 version 2 som det är nu. Det fanns då. Jag har nu. Ja, nej. Det som var nu. Ja, fanns det så förra. Ja, sist det var 50 mot 50. Ja. Då, alltså, version 2 då. Liksom, det var inte nu när jag kom tillbaka. Det var liksom ett tag sedan. Men det var version 2, exakt den här. Och den launchpad där. Ja, den launchpad. De har täckt för sådär. Ja. Det var byggt trappor på sidan. Vänta. Ja, det är inga vänner i närheten. Det är bara han. Så jag antar att... Åh, ja. Okej, vi kommer inte falla ner. Nej. Men jag antar att du springer upp först en dag. De har kört utan YOLO, de. Ja. De gömmer sig. Gör de. Fegiser. Man ser det, de står och tittar runt helt ja. My poop is coming. Shit, jag var så nära marken. Åh. Jag kommer. Oj, japp, det är enemies där. Jag knockar nästan en. Åh, shit, ah. Åh, oh my god. Jag försökte bara bygga trappor. Åh, sidan. De pushar från sidan. Ah, shit. Jag blev prickad. Jag kommer. Är du prickad? Ja. Bilder på var lite svårt, men jag klarar att bygga lite. Åh, shit. Oh shit. Oh, jag ser den. Japp, yes. Nej, han byggde nu. I middle air! Åh, de är uppe på kullen, ja. Jag kommer. Okej. Aj. Jag har meds och sånt. Aj, jag har en big shield. Vänta, hur lite... Åh, nej, du behöver inte direkt. Åh, vänta. Där! Hahaha, nice. Gött knockt. Oh shit, där jag ser den. Jag prickade en gång. Där är någon också. Åh, oh, nej. Du, de är jämt framför oss. Du träffade han där. Oh. Please skydd mig bara i 2 sekunder. Danka alltså. Hey, en launchpadde. Au, vad låg jag är. Drippa, låski. Jag har ingen shield, det är det. Bra. Okej, okay, yes! Jag byggde en bas. Ganska snabbt. Jag kommer att försöka upp... där är shield. Danke. Jag kan... De launchpadder. Vart? Okej. Okay. Bra, de launchpaddas. Och sniper. Och minis. Jag minns.
Behöver du minis? Det går bra. Okej. Jag tar en big. Ej, det är den här. Jag tar en big. Shit, det här är intens alltså. Väldigt. Oh my god, de tog en. Nej, jag vågar inte. Jag vågar inte. Alltså, de är överallt liksom. Oh, bro. Så, vart är du? Där, jag kommer. Ja, ta skaren fort. Nej, jag har redan den. Okej, okay, då tar jag den. Då tar jag den. Jag har minis om du behöver. Jag har också minis. Är du campfire? Campfire. Okej, kom in. Sätt ut dem. Ja, så gör man. De är här uppe är de. Och de pushar. Oh my god, jag har inga ammo i skaren typ. Åh, vänta, jag har jättemycket. Kom, kom, kom. Åh, bra, bra, bra. Hört är du. Här. Kommer. Jag får få fort, de är framför oss. Jag hade max. Oh, ja, det är bra. Nu ser jag dem inte. De är där. Har du en sniper eller någonting? Ja, jag har en auto. Ja, hur mycket har du? 44 bara. Ah, jag har vänta. Jag... Och kom, big, kom. Big, big, big. Vänta. Kom, kom, kom. Har du en sniper? Ja. Fast här. Och jag har 68 nu. Jag har 44. Wow. Jag har mycket. Men jag behöver inte ha en... Åh, en vanlig sniper. Det är bra. Flera vanliga här. Det är två till. Åh, bra. Den, det är mycket bättre. Jag kommer inte alltså, upp här. OMG var intens alltså. Eller hur? Yes! I am the best. Åh, no. Oh, jag fick en hit. Vart då? 240. 240. Hur missar jag det? Jag kommer. Alltså... Det är så. Hörde jag, vänta, 240. Fortfarande 240. En till headshot. Men hört, jag ser dem inte. Vänta, är det där en build battle? Ja, det är det. Vänta, jag tror jag... Hur byter man material? Hur byter man sitter det bara i cozies? Du bara trycker på knapparna. Har du en launchpad? Ja, det är det jag menar. Jag får inte till att byta. Jag har två cozies. Du trycker på pilarna, du vet. Så trycker du på vänster, längst bort. Ja, så. Ska vi launchpadda? Ja. Ja, jag tänkte... Ja, oh, shit. Så. Det som grejen är att jag håller i sniper just nu. Åh, så jag är inne. På ett ställe. Holy shit, vad är det med mig och sniper? Åh, jag ser alltså, den. Vad är det med mig? Oh my god, de prickar mig nästan. Jag har 20 kills. Nice. Jag är docken! Oh my god, vilken hit! Jag bara quickscope. Du, jag tror det är någonting med oss. Jag vet i alla fall en sak. Jag ska köra Builder Pro. Mm. Alltså jag kommer bara köra Builder Pro. Oh my god, vilken hit alltså. Jag fick. Där, eliminated. Jag har 2 kills just nu. Nej. De är i alla fall i vattnet, är några. Nej, jag behöver lite hjälp för jag såg en. Okej, okay, jag kommer. Kom, behöv... Vart är du då? Åh, oh, här! Jag knockar. Nej! Gud! Åh, oh, shit!
Det där skrämde skit nu mig. Och det var en vän som tur. Åh, oh, jag vill ha den där shotgunnen. Åh, oh, den är mycket bättre. Är det mer? Vad är det med oss? Åh, oh, bakifrån, bakifrån! Au! Jag blev hittad, jag blev hittad! Hjälp mig, Hampus! Ja, men jag... Okej, okay, kommer. Åh! Oh. Det är så prick mig väldigt bra här. Ja, oh, den enemy också. Enemy, please. Hoppas ingen bara spränger här. Behöver du minis? Behöver du mini? Behöver du mini? För jag har en. Det går bra. Okej. Okay. Vart exakt så är det var? Är de i där, de sista? Ja, det är bara en kvar. Jag kommer bara göra så här. Jag kommer bara skjuta i sönder varenda väg här alltså. Det där är Lars Pedro. Bara bygga över, liksom. Nej, de är nedanför här. Kolla i vattnet noga. Vi bygger dem. Ja. Vi försöker att täcka hela nutläget. Ja, jag har ingen material. Jag har ingen material typ. Jag kommer hem och åker runt med barnspel. Det är så fint typ. Jag tror de är en. Jag tror de är typ 15 eller så. Ja. Ah. Hej Marius. Hej Marius. Vi kommer vinna 3 gånger i rad alltså. I was sleeping. Okej. Vi kommer vinna 3 gånger i rad på på 50% alltså. Okej. Det kommer ner en dropp till mig. Åh, nej, det kommer 2 på samma ställe. Men titta på vad jag bytt droppus. Eller hur, jag kommer spara här som video lägga ut på YouTube och sen radera det på. Ja. Alltså radera i PS4, men det är ut. Ja. Vata. Och jag har launchpad. Au, det hamnade en till på mig. Taja, en till launchpad. Why are you fighting? Jag har satt ut två launchpads. Okej, okay, han outhealer oss. Han outhealer oss. Ja. Garanterat. Vänta, nej, jag tror han är vid träden, alltså NE, eller 60. Han kan vara bakom träden. Ja, ah, jag blev prickad, han är 60. Han är 60. Slavery. Jag tänker snipa han liksom bara quickscope bara pow pow pow. God damn it, det är discofever ute idag. Oh shit. Det var ingen. Don't mind me. Wee. Okej, okay, jag blev i alla fall prickad, det tror jag du såg. Han borde ha. Här! Han är här! Hej! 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 Han är här! Hej! Got him! Men det är den här Iron Wolf Gamer.